som är ute på ett fält. Och nu har vi havet. Kota Siva. Iron Tassif. Ja. Yeah. Och deras bror och mamma. Madonna, John, kom här! Hit! Tack ska du ha. Tack John. Stanna John. Jag är inte läka med. John här! Varsågod! Jag är lite gott och vet det. Tack ska du ha ett till Madonna. Madonna! Madonna! Hit! Bra. Varsågod. Samtidigt har jag känner orientering här borta. Ja, vi får ha det nu. Ni är så duktiga. Varför jag filmar mig då och då, det är ju för att visa vem det är som filmar. Men som jag är egocentrisk idag, tycker jag om det är. Jag är så egocentrisk för min. Ja. Vad ska vi göra då? Kan inte bli det. Jag ska fylla ju.